Abelsson från Vänersborg. Frågan är lite gammal Thomas T.H. Karlsson. Vilken där Renault tycker vi skriver på någon liten annan dag. Och på den här matchen. Det är en liten matchen idag. Gustav också på turen, Gustav som är Janne Fjällman. Härlig attack i hitet där, Janne Fjällman går upp på femte och sen så går de ihop sig. Fjällman långt ut på innerplan, det var en aning optimistiska takter där. Det fanns inte en susning från Tybäcks sida innan han var förbi Steve Grengstedt. Men Tybäck har inte gett upp slaget ännu. Och kom mot i 245 man är för rakan, han var uppe mot svartan. Provar också. Olsson upp på en tredje. Grengstedt och Simon Karlsson. Nu är det ladd runt Kroksta banan. Grengstedt tar bakluckan full med Simon Karlsson. Tobias Tybäck ifrån Dalsund. Igen. Så vi ser då. John Öberg brukar mot starta. Här är det med Tybäck. Han sitter och kör samt den där uppe. Klubbningarna som ska få tvåa. Peter Blomqvist kommer i alla fall dra ut med sin lilla uppekorsa. Och Kristoffer Olsson. NGK Masters tvåan från fjolåret i täten. Det är det så. Det var som en sorterat ut dem i alla fall. Kristoffer Olsson längst fram i täten. Vet vi att det är en hyperpotent åkare och åker i regel hyfsade bilar också. Har Patrik Larsson från... mot en sjua respektive femma. Väktaren går gott i spåren för Robin Lund dessutom. I alla fall har en tendens att slå runt i första kurvan här. Det är man har inte på alla fyra dagar. Det är en bakluckan med en liten förvånare. Ut i Lund. Frågan om ett... Så där har vi uppvaktat av Lundberg på utsidan. Ska vi se vad som är första om nu kommer det dimma. Som kommer fram.
Det är en härlig fight i alla fall, men där, och så blir det rull på Karlsson från Finnskoga. Och ingen dålig heller, antar det. Emil Karlsson från Finnskoga. Jul mot jul, och då blir det rull. Sidan är Roland Karlsson. Och det är faktiskt superscen i brons. Det kan han bjuda på ett till då. Jim Jansson kommer att ta sin andra raka hitseger. Adam Karlsson provar återigen på din sida. Och sticker upp till fältet. Frejdig attack Adam Karlsson. Och sen är det en drivvakt. Han gruter som har hitsegen ändå. Eller? Vart har vi målingen då, Adam Karlsson? Det blir väl Adam Karlsson ändå för Jim Jansson. Det är den stora frågan. Håkansson ifrån Säffle där bakom. Men bort hade vi Veronica Aumborg ifrån Hedervald Holm ifrån Sovel Vextra. Sträck på fältet med Sandra Lundsson. Det är Wallström. Och så är det en riktig körare. Flissar ut Lundqvist. Det är Wallström som borta väger två. Visst, det är det så. Veronica Ahoborg är också lite överladdning i första svängen. Och sticker förbi. Rebecca Randi från Årjäng. Och det öppnas upp luckor åt alla håll och kanter. Riktig stoppning direkt. Minsta lilla glapp. Och då kommer det vara rökt direkt full Svensson. Men så stratar det ut sig. Och då går det fort längs fram i 240. Full Svensson, Johanna Kesselberg. 7-5 poäng. Det är det så. Upp till täten Robin Jönsson ifrån Östmark. Klubben Säffle. Och Christian Olsson provar att gå på utsidan med Volvo kombin. Och så slår han upp framhjulen och styr för någon av dem. Vilket går rakt över kappbåda. Christian Olsson och Sebastian Fattius. Fattius fattar det till fjärde. Kan till och med slå om lite inne på takten. Ronny Gustafsson är bakom, kan inte göra det då. Kan och Fredrik Eriksson som gick tillbaka luckan. När vi går ner i målgången och slår. Det är till Lille Olsson och Patrik Larsson. Där ja, där kan han också gå i mål. Det är på egen man där i alla fall i OL har gått på den där Volvo. Robin Lund kommer igen och kan begreja en hitseger och han gör det. Samtidigt som Lundberg han ska åka Formula Offroad med Volvo 240. För det går åt alla håll utom dit han skulle. Så är det här riten också. Då har han i så fall 10 inkörda efter 2 omgångar. Med Garsten där bakom och Tim Hallqvist kommer att fixa 7 poäng. Efter 2 fräckiga omkörningar bakom vänster. Det är faktiskt vanligt bakom. Två till Lundqvist, en poängare till Jalle Fjällman, ja. Det är sort. Det är sant förutom vissa gånger idag. 0 Amanda Norberg, 0-0 Hanna Blom och 0-0-0 Rasmus Johannesson ifrån Säffle. Våra tre stycken till att... Det är inte så att det är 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 så att det
Sista halvarvet kvar att åka. Här kommer de farande. Olsson, Flinken och Grängstedt ner mot sista röjen. Flink prov och insikta. Grängstedt provar även här. Och han får lite hjälp av det. Flink framåt. Den kommer vinna hit. Det gör oss till Grängstedt. Där kan vi snacka Flink. Det är inte Och så får vi Jonas Rössgren som får tre och ingen Andreas Flink ifrån Årjäng som vi får plocka väck med lastmaskin. Kirre Olsson, så kan det nog bli relativt lugnt och säkert. Kristoffer Olsson från Träske är överallt och ingenstans. Jag står på Tekan Olsson. Vi är från Örling. Provar du också till min tröva. Vi får en lilla kille Olsson. Hade lite klump i kroppen till första omgången. Men det gick bra i förra. Ser väl ut att kunna avsluta här också med en hitseger. Morgan Johansson. Morgan Johansson går till täten. Får med sig Simon Karlsson ifrån Säffle som direkt går upp till spets. Visst gör han det? Simon Karlsson. Plattan är iväg nu då om inte Kristoffer Olsson får inte kanten i mitten. Visst är det väl så. Kristoffer Olsson och Rickard Promingas. Och där försvinner samtliga Volvo-bilar ut någonstans. Och har vi inte täten då? Promingas är i alla fall långt ute och jassar. Ett stycke Saab Kombi Coupé har vi till spets. Så vi kan vi upp i bruckan på Fredrik Eriksson nu. Ut på sista raka. Det är fortfarande Fredrik Eriksson från Väster med Kristoffer Olsson från Årjäng där bakom. Joakim Lund i Säffle. Och Robin Lund ligger på ordentligt på Jenny Wagelsson med Renault 5 just nu. Och så har vi tapp på bakhjul på Lundqvist med Eklipsen. Oh, my God.
så lite kvar att köra om. Varvet kvar i alla fall Björn Kosken och Patrik Larsson är borta och räknar dessutom. Då är det Christian Holm som är borta. Thank you.
Kalla. På den femte får vi in Ingmar Aronsson och på den sjätte får vi in Lundström. Vilken dramatisk finalbefogad!